Hej och välkomna tillbaka på självaste nationaldagen. Jag står i Emmaboda i Easjön på utställning på Motorhistoriska dagen heter det. Och det är ofantligt mycket fina bilar här som ni ser. Och en av dem som jag fick upp ögonen för direkt, det var den här bilen som står bakom mig. En BMW E28 M535. Fantastiskt fin bil. En sån man också hade velat haft i sitt garage, men man får väl drömma vidare. Jag tänkte att jag går väl mest runt och ser lite vad det är för bilar här. Alla möjliga, både europeiska och amerikanska och husvagnar, EPA-traktorer. Ja, you name it, det finns allt. Ja grabbar, hej. Tjena, läget? Bra. Ja, vad äter ni för något? Popcorn? Ja, det. Nej, det är bra tack. Har ni hittat några fina bilar ändå? Ja, den. Den? Ja, den känner vi igen. Ja, det är det. Och den bredvid Kevins. Ja, ni har koll på grejerna. Vad är det för någonting här? Vi ser. Står ju här. Tjena! Tjena! Vad är det här för något? Ja, det är nyfötter med T5. Häftigt! Har du byggt den själv? Ja, det har jag gjort. Ja, kan man fråga hur många hästar är det i en sån här? Lämnar ungefär 700 i motorn, ja. 690 någonting. En redig bönamaskin. Ja, det går böna. Det går böna. Ja, det har jag ju faktiskt sett redan. Det är viktigt, det måste det gå. Ja, det har du gjort bra den här Vilgot. Ja, den är inte helt färdig än. Det är ju lite grejer som ska göras i ordning som inte... Den är ju under uppbyggnad fortfarande. Men så brukar det ju vara. Det får ta några år. Plånboken sätter stopp. Ja, hör ni det? Om det är några sponsorer här som är sugna på att sponsra
precis. Vilgot här, så är ni välkomna med... Ja, däck behöver du framförallt, vet jag. Det kan du filma där om minst ut. Ja, det gjorde jag innan. Ja, den ser riktigt rå ut. Riktigt jävla snygg. Hastighetsmätaren är den bästa faktiskt. Det visar alltid i botten. Jävlar vilken båge. Svetsat det med själv? Ja. Det har jag gjort. Fan vad läckert. Svart och klint och... Den är bara en liten brandvägg med, eller liten, men det ska, du ska väl ha något där, va? Måste dit innan det blir, innan man får köra på någon bana eller sådär ju. Ja, precis. Ja, för det är väl tänkt att du ska köra. Ja. Du ska köra på... Bli lite kanske någon mantorp eller sådär ju. I framtiden har det varit gott att hinna med någonting i sommar i alla fall. Ja. Man hinner prova det. Det går inte att testa den och vidare på gatan eller sådär ju. Nej, precis. Men det är ju lite roligare om man kommer på någon bana så man får... Trycka på ordentligt. Ja. 700 hästar eller vad du sa? Ja, i motorn då lämnar vi 580 eller något på hjulen. Mm. Det är lite lagom. Ja. Fy helvete, det är ju mycket som helst. Så det blir de blir hysteriska. Ja, jag kan tänka mig. Det spelar ingen roll liksom vilken växel man ligger på det, när det laddar på, så det släpper ju röven direkt. Ja, man väger ju inte så mycket heller. Nej. Här är ju lite lättat, eller är det bara sån där snabb tankning? Ja, den hade behövt komma dit något lock där snart. Ja. Ja, då har du lyckats fint med den här, måste jag säga. Riktigt bra. Men det är som du säger, det är ett pågående projekt med, så det är väl lite mer som... Ja, det är ju som sagt, det är mycket som behöver fixas i ordning. Ja. Liksom. Så förbättras det liksom under vägen hela tiden. Precis. Men man har i alla fall en bild av hur det kommer bli. Ja, precis. Fet är den i alla fall. Riktigt jävla fet. Ja, det är kul att höra. Här står jag framför en BMW. Som ni ser, en E28. Som ser ut som har kommit ut från fabrik precis. En M535 tror jag det är, va? Ja, här har vi ägaren också. Ska vi se. Vad är det för bil? Det är en M535 86.
86a? Ja, Ja. som jag har haft sedan 2003. Och fy fan. Och gjort i ordning och renoverat och bytt massa grejer och lackat om och ja. Ja, den är omlackad med. Ja, men det är väl i ordning. Ja, det är det. Fy fasen. Och det har alltid varit BMW. Ja, jag är uppvuxen i en sån. Farsan hade sån när jag var liten, så jag åkte E28 hela livet. Så det är därför det har fortsatt med det. Ja, det är helt rätt. Ja. Vilken bil. Jag måste gå runt den lite och filma, för det... Ja, jag sa det till honom precis när han rullade in här bakom mig, för min bil står där. Det är inte varje dag man erbjuder, men jag sa det, vi byter rakt av, sa jag bara, utan att blinka. Herregud. Så jävla snygga de är. Vad sa du, har haft den i 18 år, sa du? Ja, sen 03, Sen det blir ju 20 år. 20? Ja, 20 år. Ja, den gör du inte av med i första Nej, taget. det gör jag inte. Inte ens mot en Volvo 240 Nej. byter jag inte den, tyvärr. Det är rätt. Nej, men den är fantastiskt fin. Det är helt rätt stuk. Och man säger spoilern och det är M3, alltså Ja, det är från M-paketet. Ja. M535 har ju bara dem. Där är du spoilern fram, skärmbreddarna, sidokjolarna, spoilern bak och vingen. Okej. Det är ju specifikt. Det är, och fälgarna tänkte säga, det är ju några Schnitzer, Schnitzer, ja precis. Fy fas. Äkta split. Jajamän, tredelade split. Ja, dyra som guld, om man ens får tag i sådana idag. Ja, får man tag i dem då så är de rätt dyra. Fantastisk färg, men den är, alltså, den är så stilren så det... BMW Polaris Metallic är den. Det är färgnamnet. Polaris Metallic. Ja. Nu vaknade någon där inne med. Ja, det är ingen vanlig syn de här bilarna idag. En annan är ju också uppväxt med, det är ju i samma generation om man säger, med 240 och E28 och där, och nu börjar det ju bli lite mer eftertraktat, alla de här bilarna. Så att gjorde man rätt när man var yngre och sparade på sån här klenod, så ångrar man nog inte det idag. Och den här killen är precis det han har gjort. Ja, den var riktigt, riktigt fin.